Follow fire, Mike. Hej allihopa, välkommen till Fire Mike testa. Idag tänkte jag testa en sån här. Sån liten rackare. Eller man kan hålla den så, jag vet inte riktigt med skön. Så kanske. I alla fall Candy Games som vet ut sån här. Och man kan då ladda ner något jävla spel. Men vi får kolla vad som innehåller i den här söta saken. Tom. Här ligger en sån liten påse. Och här är, som ni ser, 3, 4, 5, 6, 7 bitar. Små flaskor. Och så här ligger på en 4-5 kronor ungefär. Men sen är frågan, är de värt pengarna eller inte? Detta ska vara äpple, står det. Den jag fick just nu smakar allt utom äpple. Ligger där. Smakar definitivt en äpple. Smakar i princip ingenting. Förutom typ druvsocker. Nej. -2 skulle jag säga på den här. -2 av 10 möjliga. Skit. Det var inget alls gött. Men det kan finnas något tycker om det med. Men jag tyckte inte om det. Ha det bra. Så ses vi i nästa video. Tjingeling.